Jag kan inte, alltså jag kan ju med min vänsterhjärnhalva förstå att kreativitet leder till utveckling, men jag var livrädd igår morse. Jag tyckte det var jättejobbigt. Och idag är jag väldigt glad för, det har varit en förmån att få vara med om den här resan. Det är en skattkista. Själva processen är en skattkista i sig. Alltså det är ju stort att bli inkastad i en sån här grej. Jag tycker ni alla borde uppleva det faktiskt. Ja. För det är helt sjukt att bara komma in liksom helt okända människor och komma vara väldigt nära under en sån kompakt situation. Så det går inte, man kunde nog inte riktigt greppa innan vad det var som skulle hända. Och jag tror fortfarande inte jag greppade det, för det gick så fort. Det har ju bara hänt. Det var som ett moment i verkligheten. Så gjort. Nej, men jag tror det kan vara något som man kan ta med liksom, även i andra jobbsituationer. Bra. Ja, jag tänker på vilket sätt kommer ni som har varit med kunna använda er av de här, eller det här arbetssättet eller de här tankarna och idéerna i vardagen? Jag kan svara för min del, så gick det upp flera gånger för mig hur svårt det är att gå ur sin egen komfortzon och hur stor nytta jag har av att göra det. Och det kommer jag att ta med mig. Jag kommer att försöka utmana även, alltså just det här att träffa människor som kommer från en helt annan verksamhet. Jag vet vad jag tycker och tänker och vad jag är bekväm med, och så kommer någon med en helt annan verklighet och en helt annan beskrivning på det som jag tycker jag är klar med. Det var jätte... Jag vet inte hur många av er har sagt jätte nu, men det var mäktig känslan och jag kommer att ta med det. Och kommer att fortsätta göra det. Försöka göra det. Kommer det att märkas skillnad, tror ni, på hur ni som en del av Unionen Göteborg jobbar på det här kontoret kontra hur vi traditionellt jobbar på regionkontoret? Det är lätt. Det är inget roll. Nej, man kan säga Martin är som klubbordförande på Ericsson ligger risigt till när vi ska göra 24 timmars labb med klubbstyrelse och gula bollar för att utveckla verksamheten där. Liksom. Gröna bollar. Det är gröna bollar på bänken.